Hej! Förra året så testade vi antenner och vi kom fram till vinnare i en rad olika kategorier, men vi missade bland annat att hitta en premiumantenn för 4G. Det och lite mer tänkte vi täcka in i årets antenntest, så häng med så ska jag berätta mer. 2015 är det återigen dags att göra ett antenntest. Vi gjorde ett 2014 och vi kom fram till ett antal olika vinnare, men saknade också antenner som kunde täcka alla 4G-områden inom vissa kategorier. Så i år tänkte vi göra 5 stycken olika test och målet är naturligtvis att du ska få 5 staplar på din router eller på ditt modem. I det första testet tänkte vi testa premiumantenner, för här kom vi inte förra året fram till en antenn som klarar både de låga 4G-banden på 800 MHz och de höga på 2600. Så hur ser det ut i år? Finns det en antenn som kan täcka båda de här områdena, eller är det liksom tidigare så att man måste kompromissa och välja en antenn som är bra på antingen det ena eller det andra? Som test nummer två så tänkte vi testa runtomstrålande antenner. Vi har till exempel en premiumantenn som den här ganska kraftiga MIMO-antennen som är runtomstrålande. Hur bra står sig den i konkurrensen med lite billigare runtomstrålande antenner? Är det verkligen motiverat att betala nästan 1 000 kr plus moms för en sån här antenn när det finns antenner för runt 300? Det tänker vi ta reda på. Och i test nummer tre, då tänker vi oss att vi använder en antenn som bara har ett antennelement. Nu har ju den här antennen 2 antennelement, vilket vi rekommenderar när man kör 4G eller 3G på hastigheter över 21 megabit per sekund. Då behöver man 2 stycken antennelement. Vad händer om vi tar en antenn med bara ett kraftigt antennelement och sätter en enklare antenn som MIMO-antenn? Det tänkte vi ta reda på. Finns det verkligen motivering att köpa en dyr MIMO-antenn när man kan välja 2 stycken antenner? En lite dyrare, en lite billigare. Så test nummer fyra, då tänkte vi helt enkelt dela upp det här i ett par olika priskategorier. Om man nu bara till exempel har 500 kr att lägga på en antenninstallation, vad ska man välja då? Om man har 1 000 kr, vad väljer jag då? Om jag har 2 000, vad väljer jag då? Så, bästa antennvalet baserat på olika typer utav budget. Och som det femte och sista avslutande testet kommer vi att jobba med antennkablar. Vi har förra gången vi testade 3G-antennkablar kommit fram till att YE50 var ett bra val. Men den här YE50-kabeln, hur står sig den mot nyare antennkablar på marknaden som kostar samma pengar? Det här är någonting som vi kommer ta reda på och naturligtvis så kommer vi testa både på låga och höga 4G-frekvenserna. Och anledningen att vi då testar på 4G just är att det spänner över samma frekvenser som både GSM och 3G. Som medföljare på färden har vi våran routerlåda som vi hade tidigare, men i det här fallet kommer vi inte att göra några långtidstester, utan vi kommer mäta under ett par dagar på varje plats och mäta och logga varje antenn. Så vi har inte som tidigare en låda fylld med routrar, utan vi kommer att testa i lite mindre skala över lite kortare tid, då förra årets antenntest även hade syfte att se om en industriell router klarade sig bättre än en konsumentrouter över tid. Häng med! Längre fram så kommer det en uppdatering på vår blogg under sommaren med de bästa antennerna baserat på de här 5 olika kriterierna. Tack så länge för att du lyssnade!